journalist på Sveriges Radio som heter Margret Atladottir har uttryckt sig olämpligt på sociala medier. Samnytt har då gjort en sammanställning av hennes Twitter-inlägg där hon uttrycker sig hatiskt mot Sverigedemokrater men även mot vita män. Med mig i studion för att kommentera har jag då Rickard Sörman. Mm, tack. Rickard, vi hör ju hela tiden att Sveriges Radio är så opartiska och oberoende. Oh, ja. Men här har vi då en journalist som uttrycker sig hat mot Sverigedemokrater och vita män. Mm. Vad är det som händer? Ja, det som händer är så att hon har ju uttryckt det för innan hon började på Sveriges Radio. Men hade hon sagt då svarta män, att det är de hon hatar, så förstår vi att då hade man ju kollat upp det här noggrant och hade man då hittat de här gamla tweetsen så hade hon antingen fått gråta ut i media eller också så hade hon antagligen fått sparken. Hon hade ju aldrig fått jobbet antagligen. Nej, men precis. Alltså, om det hade varit tvärtom, precis som du säger, om det hade varit att hon hatar alla svarta män eller alla muslimer eller alla någonting, då hade Sveriges Radio aldrig anställt henne. Alltså, det hade aldrig hänt. Och det är det här som man kallar för de dubbla måttstockarna. Alltså det som inte är acceptabelt åt ena hållet, det går plötsligt bra, eller det är i alla fall inte lika farligt när det är åt andra hållet. Och vi ser det ju hela tiden. Och det här är ju någonting som verkar väldigt svårt att komma till rätta med. Och det verkar vara väldigt svårt för, så att säga, det mediala etablissemanget att själv inse det här också, att känna att det är väl lika orimligt att uttrycka hat mot vita män, mot en Trump till exempel, eller Sverigedemokraterna, som det ska vara att uttrycka hat mot svarta kvinnor. Men jag förstår inte varför de inte kopplar ihop det här. Varför har de dubbla måttstockar? Vad är det här för ideologi som säger att bara en grupp kan man hata och en annan, ja, men det går inte bra? Ja, jag förstår faktiskt inte hur de... Nej, hur ska man förstå det här? Jag tror att man kan tänka att det kanske handlar om väldigt primitiva mekanismer. Alltså i alla samhällen brukar man säga så finns det här med syndabockar. Alltså det är någonting som man projicerar sina egna problem på. Det är den där personen eller djur kunde vara bockar just förr i tiden. Och då får den representera allt det onda. Och då är det liksom okej att peka på hur hemsk den där personen är. Vi hade ju häxbränningarna i Sverige under 1600-talet till exempel. Stackars oskyldiga kvinnor som plötsligt fick representera det onda. Idag så har vi legitima syndabockar och det är i vissa perspektiv vita män, speciellt om de har det bra, och lite mer smalare politiska perspektiv så är det den nya konservativa högern. Fast det som är intressant också är att de här människorna som uttrycker sådana åsikter, de tycker att de är snälla och står upp för de utsatta och de är så snälla och som försvarar minoriteter och så vidare. Det är liksom, de tror ju att de själva är goda för att de håller på så här. Det är det som är så sjukt. Men det gjorde nog de som brände häxor också. För de brände ju häxorna för att häxan hade varit i lag med den onde. Mm. Och nu så skulle man liksom stå upp för det goda. Och man skulle inte acceptera och det där skulle bort. Och jag säger inte att det är samma sak. Men någonstans finns det här. Att man har en ny politisk rörelse som vågar sätta gränser. Som vågar säga att det här är vårt samhälle. Det där hör inte riktigt hit. Och då får man för sig att det där är ondska. Mm. De har inte samma människosyn. De har liksom, de ser inte på samma sätt på människovärdet. Och då blir det plötsligt okej att peka ut de här människorna som onda. De ska bort, ut härifrån. De ska inte få vara med. Tänk att de får sitta i tv-studion och säga det där. Och så vidare. Men jag tycker det är en sak att det finns såna här människor där ute i samhället som har dessa radikala åsikter. Mm. Jag tycker det är en helt annan sak att vi är 8 miljarder kronor per år till public service som ska vara neutrala och objektiva och representera befolkningen. Fast det verkar som att de bara anställer vänstermänniskor. Vi såg ju även en studie för inte så länge sedan som visade att hälften av alla som jobbar inom public service röstar på Miljöpartiet till exempel. Så här. Men snälla sluta låtsas som att ni är objektiva när ni tydligt inte är det. Ja. Det är så jag tänker. Ja, och jag förstår. Ja. Och en snäll tolkning är väl att säga att de tycker att deras ideologiska åsikter eller preferenser är det som är objektivt rätt. Mm. Och då så tänker de att det är väl klart att det är vi som har rätt. Så då är det ju rätt att tycka som vi gör. För vi sitter ju i mitten och är så förståndiga. Och då blir det här att man blandar ihop sina egna åsikter med det som skulle vara objektivt. Just det, och alla andra är ett hot mot demokratin. Men ja, vi är goda. Absolut. Men alla andra, de är helt galna. Ja, de som finns på andra sidan, de hotar det här liksom systemet, de hotar oss och de hotar demokratin. Mm. Och då blir det helt så här. Vi får de här dubbla måttstockarna och vi får den här liksom
dubbelmoralen. Dubbelmoralen, bra sagt. Mm. Tack. Tack så jättemycket, Rickard. Tack själv. Och tack allihopa för att ni tittade på Rix. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Rix. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.